Hallå! Hoppas att ni har bra i sommar. Nu har midsommar passerat. Och jag har hittat ett YouTube-klipp som Benjamin och jag spelade in för ett bra tag sedan. Funderar på att sända det faktiskt. Det handlar om en stor helg. Det är ju så många helger som har passerat i vår. Många kristna helger som pingst och Kristi himmelsfärd och nu har det varit midsommar. Men det här klippet handlar om kyrkans viktigaste högtid. Kanske ni kan gissa vilken det är. Och Benjamin är helt galen. Men jag vågar sända det ändå. Så nu önskar jag er en fortsatt glad och härlig sommar. Så kommer ett gammalt YouTube-klipp här. Hej hej! Vad målar du, Anna-Saga? Du ska få se. Jag målar ett så här ägg med massa olika färger, gör jag. Jag har mitt favoritmotiv. Det tror jag barnen kan ge många av dem som jag brukar måla. Är det en... Men du! Nej, men hej Aline! Hej! Tja! Vi målar ägg. Ja, precis. Ja. Nu är jag färdig faktiskt. Är du färdig? Men vad kul att ni är här. Det är påsk nu. Ja. Påsken ligger framför oss. Tänkte vi påskpyssla lite här. Ja, passa, men man målar lite ägg. Det kan vara kul att göra. Men vad målar du nu, Anna-Saga? Är det en... Vad är det nu? Jag ser inte. Det är en clown. Ja, det är en clown. Det är typ du. Ja, men nästan. Du får stå lite åt det hållet så. Bra. Vad roligt. Ha. Ja. Påsk. Vad roligt. Ja. Jag gillar att fira påsk. Ja. Det är jättebra. Det är roligt. Jag har köpt något till dig. Va? Har du köpt något till mig? Vet du vad? Jag har också köpt något till dig. Har du? Ja. Kan du titta? 1, 2, 3! Chico! Varsågod, Anna-Saga! Godis! Det blir mycket påskgodis. Nej, det var inte riktigt godis. Nej, men titta här! Jag fick tandkräm. Typisk mamma-present. Ja, kommer du äta så mycket godis, du måste ta hand om dig lite också, påsk. Men... Du måste titta under där också. Jag kolla! Jag fick en lapp också! Undrar vad som står på den. Det är kul med brev. Tänk på den när vi sa att skicka brev och kort till varandra. Just det, och nu fick jag en av dig ju. Mm. Här står det. Kan du läsa vad som står? Du är en fin vän. Mm. Jag är glad att få vara här med dig. High five på den! Yes. Kul! Jättebra! Oh, men det är ganska bra med tandkräm också. Ja. Jag kan nog få godis av någon annan. Det tror jag säkert. Du kan fixa det ganska bra själv också, tror jag. Faktiskt. Ja. Oh. Vi har så mycket att göra idag. Ja. Men det är påsk. Precis. Men annars, Sara. Ja. Jag tänkte på en sak. Ja. Varför firar vi påsk egentligen? Jag fattar inte grejen såhär. Jesus dör ju, det är inget kul. Nej, det är inte så kul. Fast det var viktigt. Men det är bäst vi tar det här. Påsken är ju kyrkans största, bästa högtid. Det hade inte funnits någon kyrka utan påsken. Nej. Först hände ju det som du sa. Ja, Jesus dör. Men det var ju inte slut. Nej. Utan det bästa är ju att han blir levande igen. Vinner över döden. Och därför firar vi ju påskdag varje söndag hela året om i kyrkan. Så det är som en fest varje söndag. Precis, det är ju fest för att Jesus lever. Han finns för oss. Precis. Wow, det är jättebra med påsken. Nu kan vi fira påsk med riktigt. Nu borde vi fira påsk ännu mer. Ha, coolt. Men, och då vet du vad jag vill fira med? Jag vill fira med att göra ett litet påsktrolleritrick. Vill ni se det? Det passar jättebra. Jo. Ska jag filma dig då? Ja, men jag förstår. Nu ska jag visa. Hej då så länge. Ser ni vad fint? Ja, kolla. Ja. Det finns nämligen så här. Om man ska... Ja, men ibland vet vi inte. Är det här ägget kokt? Eller är det här ägget kokt? Hur vet man det? Men det finns ett trick för att ta reda på det. Och det handlar om att man ska snugga på ägget. Snugga på det. Och sen, det går inte att snugga. Det betyder att det är okokt. Så här, mojsigt. Och så gör man så här. Det här ägget har vi kokt. Så man sätter snugga jättebra, vi gör det igen. Snugg, inte snugg, inte snugg. Ser ni skillnaden på dem? För jag tänkte nämligen göra ett litet trick här. Jag tar det okokta ägget. Och sån här sak.
Då hänger jag med här. Och sen så tar jag två sån här bollar. Det var den bruna, inte orangea, och den blå. Och sen tänkte jag att jag skulle göra så här. Jag jonglerar med ägget. Och sen ska jag trolla bort ägget framför kameran. Är ni redo? Jag är redo. Så jag kommer jonglera. Jag kommer kasta upp det i luften. Och sen kommer det försvinna mitt framför era ögon. Ett. Och jag är lite nervös. Två. Så kör vi. Och tre. Va? Nej. Nej. Tada! Ägget är borta. Har ni sett? Visst var det ett bra trick? Det var det. Och med det vill jag säga tack och hej. Ha en världens bästa påsk. Ha en bra påsk. Och testa inte det här hemma. Hejdå.